Tiden rinner lite grann ut och vi har på tråden med oss på länk Katarina Barkman, vår chef för Forum. Lite dina reflektioner, du har lyssnat och även pratat idag, men lite sammanfattning från dig. Men för först vill jag tacka alla jätteduktiga talare. Fantastisk dag och att vi har hunnit med så mycket. Och tack Viviane och Camilla att ge reflektioner som politiker. Det är ju också en utmaning faktiskt. Att både lyssna in alla och sen så driva sin politik. Jag tänker så här Peter, att det är ju flera frågor som är spännande. Inte minst det här att lyfta upp äldreomsorgen. Absolut. Får vi inte glömma. Både att liksom förändra, förbättra, samverkan i äldreomsorg som ni har på 1000 visat. Jag tycker också den här frågan som både Viviane och Camilla har varit inne på och många andra, att coronapandemin öppnar för många möjligheter. Vi ser att saker händer nu som inte vi klarat av tidigare. Hur håller vi i det? Hur kan vi använda coronapandemin för att utveckla och förbättra vården? Hur kommer det sig att nu går det väldigt snabbt med digitalisering och administrativa hinder är borta? Ja. Och den frågan tycker jag också är viktig för Forum för Health Policy. Absolut. Sen vill jag passa på bara en halv minut att påminna om att gå gärna in på vår hemsida och anmäla er till vår utskickslista. Ni får utskick med våra fina bloggar till exempel. Vi kommer lägga in en referenslista där med tips på vidare läsning. Vi kommer lägga in så långt det är möjligt frågor och svar på alla frågor som har kommit in. En fråga var ju, vad tycker Katarina bör förändras? Det blir ett långt svar. Ja, det får vi ta. Men så jätteglad över dagen. Ja. Och många bra förslag och kommentarer som har kommit in. Ja, vi har ett jättematerial ju att sammanställa och gå igenom. Det har varit otrolig aktivitet överallt och det är vi otroligt tacksamma för. Från mitt perspektiv också, vi är i slutet här nu. Och jag vill verkligen tacka alla för fantastiska insatser, jätteintressanta diskussioner. Och lite grann incitamentet som du lyfter fram Magnus. Det behövs inget incitament i min uppfattning. Personalen har en sån urkraft, det är en sån vilja att så att säga göra rätt och göra saker som vi uppfattar som meningsfullt. Nu med corona, att rädda liv, att samordna oss, skyddsutrustning, allt vad det kan vara. Det är ett samarbete i hela Sverige, från Ystad till Haparanda, och det är vid internationella samarbeten. Så att ta fram mer av det, ta bort en del byråkrati, ta bort massa onödiga uppföljnings, det administrativa nedfallet som vi, om ni förstår, lite mindre av det tror jag när vi går fram, det kan vi ta bort och faktiskt låta personalen, cheferna, ledarna tillsammans med politikerna och tillsammans med det system vi faktiskt har utveckla svensk hälso- och sjukvård ytterligare. Så jag ser det här som en skjuts framåt och det här var en fantastiskt härlig dag. Jag vill tacka alla för att ni har lyssnat och orkat med så här länge. Magnus, slutord för. Nej, jag tänkte ta en sista fråga, men för att det har varit lite min roll. Blir hela seminariet tillgängligt på YouTube i efterhand? Det måste vara det mest positiva. Ja, Katarina, kommer vi kunna se sex timmar? Ja, det blir det. Och det kommer bli så bra så att man kan klicka till och med på den talaren man vill liksom höra om man inte vill höra hela föreläsningsdagen. Ja. Så om ni känner att fredagsmyset liksom inte är fixat när Mello är borta, så då har ni det här. Då får du och jag sätta oss ikväll och kolla Magnus i lugn och ro på det här. Jättebra. Hörrni, tusen tack och ha en jättehärlig fredag och trevlig helg också. Tusen tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.